kategori som ju väldigt väl lämpar sig på high grounds, nämligen kategori hiphop. Men jag är absolut inte kvalificerad för att presentera detta pris, utan jag har den stora äran att få presentera den fräschaste prisen från Saltsjöbaden. Mina damer och herrar, Pengapär! Jag är lite svår för skånska, men jag tror jag fattar vad han sa. Okej. Jag är lite arg för att jag var nominerad. What up? Det är någon slags konspiration. Jag är född på 90-talet, så det är 80-talisterna som är nominerade. Men nästa år, det kommer vara jag, det kommer vara Adam Kenyama, Malcolm B, Basket Crew, några fler. I alla fall. Liksom, vissa av de nominerade klär sig till och med sämre än vad jag gör. Vissa av dem bär Gallagher. Det går bort. Okej. Det är nämligen så att 2011 var ett fantastiskt år för hiphopmusik. Inte bara den amerikanska scenen, men även den svenska scenen. Och jag tror att rapper idag börjar fatta att man kommer inte tjäna några pengar på musiken. Och det som utgångspunkt gör musiken bättre. Och med det sagt vill jag säga, det nominerade är... Som musiker vågar testa nya ljudbilder och alltid stanna upp i sin musikaliska utveckling. Det är också en bragd att göra allt på egen hand. Något som inte är ovanligt för frangen. Att gå från datormix och snodda beats och crackade program till en levande ljudbild och liveband. Man vet att crackade program inte alltid är en självklarhet. Stockholms dynamiska duo har hittat superrätt. Ni kan sluta undra, ni är här nu. Och de vinnarna är Bofeto och Jarre! Väldigt kul att stå på Nalen, som är väldigt prestigefullt, och få ett pris som jag tycker är prestigefullt också. Sjukt kul att ha sina kompisar här, Sigge, Miggi. Även stort tack till min familj, mamma och pappa som sitter här. Vi ska spela live lite senare, det känns jävligt kul att de är här och ska kolla på oss. De är lite äldre och orkar inte alltid gå ut på kvällarna och kolla på klubbar, så det känns så jävla nice. Och ett stort tack till bandet Spider Dog som vi alltid spelar med. De är fantastiska, de kräver en applåd. Men mitt största tack går till min vapendragare Victor Marco. Vi slutar aldrig ha nya idéer, vi gör musik hela tiden. Vi älskar det vi gör. Tack som fan, man. Fuck det här med korta tal. Jag trodde verkligen inte vi skulle vinna, så nu passar jag på. Det här talet innan de hangarounds var så jävla på sin plats, för jag vill tillägna det här priset och den här skivan som vi är väldigt stolta över till våra bästa älskade hangarounds som har varit med sen crackade beats och crackade program, eller vad jag nu sa, sen huset i Huddinge när Mohammed Ali hette UKN eller underklassen back in the days, som alltid har varit med Anna, Miggi, Siggi, Syrran, Pulle, allihopa. Tack så jättemycket. Vi älskar er och tack, vi behöver det här.